Urban Karlsson, nu är det klart med domarna för Johan Eriksson och Robin Nilsbert. Ska du berätta om hur domen ser ut? Ja, vi har fått beslut nu om att Johan Eriksson har fått 4 matchers avstängning och Robin Nilsbert 0, alltså 4-0 där. Din kommentar till det? Jag tycker det är otroligt överraskande. Jag fattar verkligen ingenting. Jag är verkligen förvånad hur de kunde ha tagit det här beslutet. Och jag är chockad. Det känns väldigt överraskande. Vi väntar ny match ikväll mot Storvreta. Ja, det ska bli kul. Jag hoppas Umeå-publiken sluter upp nu och att det blir riktigt härlig stämning. Så att, det ska bli skoj. Ja. Kan du lyckas vända avstängningsdomarna till något positivt nu inför matchen, tror du? Ja, men det kommer inte att påverka oss på matchen. Vi är där. Vi kände att vi är bra med förra matchen nu och vi är verkligen på rätt väg. Så det ska bli riktigt kul med match ikväll. Ja, stort lycka till. Tack.